Uppgiften 1337a. Här ska jag ta och förenkla följande uttryck. A upphöjt till minus 2 dividerat med b upphöjt till 5 inom parentes upphöjt till minus 3. Och har jag en kvot som jag ska upphöja till någonting så kan jag skriva om det som täljaren. A upphöjt till minus 2 upphöjt till minus 3 dividerat med b upphöjt till 5 inom parentes upphöjt till minus 3. A upphöjt till minus 2 upphöjt till minus 3. Det kan jag skriva om som A upphöjt till minus 2 multiplicerat med minus 3. Och B upphöjt till 5 upphöjt till minus 3. Det kan jag skriva som B inom parentes 5 gånger minus 3. Och då får jag här A minus 2 multiplicerat med minus 3. Det blir 6. Och B 5 multiplicerat med minus 3. Det blir minus 15. Sådär. A upphöjt till 6 då. Fortfarande där. Och så sen B upphöjt till minus 15. Det kan jag skriva som 1 genom B upphöjt till 15. Sedan så kan jag skriva om det här som står uppe i täljaren som A upphöjt till 6 genom 1. Genom 1 genom B upphöjt till 15. Och då har jag ett bråktal här dividerat med ett annat bråktal där. Och det kan jag räkna på samma sätt som vanlig division av bråk. Så att jag tar det första bråktalet A upphöjt till 6 genom 1. Multiplicerat med inversen av det andra bråktalet, alltså B upphöjt till 15 genom 1. Och så sen multiplicerar jag ihop de båda täljarna. Så då får jag A upphöjt till 6 multiplicerat med B upphöjt till 15. Och det är 1 gånger 1, det är 1. Och det behöver jag inte skriva ut. Så där har jag mitt svar.